sydfranska staden Montpellier är ett litet guldkorn. Det känns som om folk glömmer bort den bara för att det är några mil från Rivieran. Men staden är helt fantastisk och slår både Nice och Cannes enligt mig. Oj, oj. Vilken pärla det skulle vara här. Det enda är väl att havet kunde ha legat några meter närmare centrum. Men golfen ligger väldigt nära. Jag har tagit en charterbiljett till anläggningen Fontcod, alldeles utanför Montpellier. Om du är riktigt golfbiten är det inte ens nödvändigt att lämna anläggningen. Här har du allt från rum med utsikt till restaurang och pool precis vid golfbanan. En bra grej är att man kan åka hiss ända ner till provshoppen och sen har du bara några få steg kvar till första tee. Fontcod har en 18-hållsbana och en korthållsbana som jag ska visa er senare. Fransmannen som jag spelar med idag heter Pierre och honom är det stor chans att du springer på om du reser hit. Han är nämligen pro på banan. What do you think is the hardest thing about the course? The hardest thing on this course is not a question of distance. I think the people who want to play well in this course have to think the strategy because it's narrow and also sometimes you have to play an iron for the first shot because if you take a driver you take good big risk. Det kan ge vissa fördelar att använda huvudet och inte bara skicka iväg bollen. Wow, nice shot, excellent. Men det här är verkligen en golfbana som passar alla, oavsett om du har 36 eller 2 i handicap. Den är till exempel ganska kort, så du behöver inte vara så långslående. Närmare bestämt mäter den 5500 meter från gul tee med par 72. Pierre berättar att greenerna här brukar vara snabbast av alla på banorna i området och jag tror faktiskt han har rätt. Det bästa med den här banan, det tycker jag är greenerna. De är helt makalöst fina måste jag säga. Och tar man ut en linje och slår den på linjen, då går den faktiskt i. Så vi får väl se om jag har tagit ut den rätta linjen. Nej. Nu är vi på banans högsta punkt och här får man en perfekt överblick. Du ser Montpellier stad och du ser Montpelliers fotbollsstadion där de faktiskt spelade World Cup 1998. So how far is it over the bunkers? Over the bunkers it's around 180 meters. 180. Mm. So you can take a driver here. Okay, good. Ja, World Cup heter det kanske inte på svenska. Det är såklart fotbolls-VM jag menar. Som fransmännen själva vann 1998. You should take an 8. It's too short. The green is like this. Måste försöka vara lite taskig ibland, men fungerar inte riktigt. Fontcod bjuder på flera möjligheter att chansa lite och kanske tjäna något slag. Risken att slå bort bollen är nämligen liten, för det finns inte så många vattenhinder och ganska lite skog. Men en och annan bunker. Snart nog blir det kväll och när det börjar bli läggdags är det nästan så att du kan kolla in pinplaceringen på hålen närmast rummet inför morgondagens runda. När solen gick upp dagen därpå kände jag mycket mer för en stadstur än en ny golfrunda. Mm. Det här var det bästa dag för att prova lite choklad. Mm. Even better. Mm. Ja, det var godare. Ja. Mm. Det var nice. Really good. I could stay here all day long and eat chocolate. Det är kanske inte så mycket billigare shopping här än hemma, men helt klart roligare. Det finns hur mycket söta små affärer som helst i de gamla gränderna. Alla expediterna hatar mig när jag river ner dem från hyllorna så får jag inte dit dem.
Stadskärnan grundades för över 1000 år sedan. Men vissa av affärerna ligger långt före i modet, inte minst för barn. Nej, men jag måste gå in här. Det här är ju kul när man hittar liksom världens finaste skor och så är de barnskor. Det är ju kanon. Titta! Okej, okay, thank you very much. You're welcome. Bye-bye. Montpellier är en riktigt gammal och populär universitetsstad. Något som gör att utelivet för det mesta är på topp. Men jag ligger ju i hård träning för LPGA-touren nu. Så tillbaka till golfen. Här finns också en jättemysig kortrosbana som du kan finslipa ditt närspel på. Och det bästa av allt är att greenerna är lika bra här som den är på den långa banan. Förutom det så är det en mycket varierad kortrosbana med en del nivåskillnader som gör spelet intressant. På Font Cod verkar det satsa lika hårt på korthållsbanan som på den stora banan. Och det är både ovanligt och roligt. Korthållsbanan är par 29 och ger bra omväxling när du gått några varv på den långa. Nionsbanan är en liten bonus för er som kommer till Font Cod. Den var fin och rolig att spela, precis som sin stora syster. Den stora fördelen med Montpellier som golfresemål är klimatet. Staden har 300 soldagar per år och ligger precis i höjd med Rivieran. Så sommaren varar ända till slutet av oktober. En veckas charter till Montpellier och Font Cod med resa, boende och obegränsad greenfee kostar från 7 950 kronor.